cirka 100 meter kvar till start. Bilen är på väg att släppa fältet där bakom. Fyra Bara Fille invändigt om den, tre Ulfsås Rune. Bara Fille galopperar. Längre ut femmåliga Rennil som också galopperar. Och då är det hästarna där invändigt. Det är ett Järvsöfjällan som lyckas hålla upp täten. Fantastisk inledning från 11 Itzo för Mats E. Ljuse som har hittat ryggen på ledaren ifrån det besvärliga utgångsläget. Ytter om ledaren är det väl tre Ulfsås Rune. Lite körning då om täten. Som fjärde ser vi 10 Prins Odin bakom den 9 Karin Slogum. 25,8 första 500 blev rejäl körning i det här loppet. Väldigt utdraget fält. Hade galopp långt ner också för 12 Exil var det väl. Bara Fille fann benen och är på väg fram till något som kan kallas för andra par utvändigt. Men det är ju långt, långt från ledaren som brisar undan där framme. Så är Edin på gång. Kommer farande via tredje då. Ytter om Karin Slogum nummer 9. Tre Ulfsås Rune är på väg upp för varvning. Kommer till kilometern på 27,9. Strax bara varvet kvar till mål. Tre Ulfsås Rune som följs av ett Järvsöfjällan. Sen 11 Itzo. Först i andra spår nu. Fyra Bara Fille. Fyra på innern. 10 Prins Odin. Den följs av 8 Brunexa. Så kommer Prins Odin ut i andra par utvändigt helt perfekt när inte 9 Karin Slogum lyckades täppa till. Och så är 2 Vargkongen på gång från kön. Vargkongen har med sig nummer 6 D-Max i ett anfall via tredje spår. Tappade stilen lite där Vargkongen men hittade den igen. 3 Ulfsås Rune friskar på där framme i tät. 4 Bara Fille närmar sig nu i andra spår. Fast mellan hästar 10 Prins Odin när Vargkongen fortsätter där ute i tredje. 6 D-Max är bakom den, därefter 5-åliga Rennil. 3 Ulfsås Rune i sista sväng, nu närmar sig 4 Bara Fille med rejäla kliv. Vargkongen fortsatt ute i tredje och det är D-Max och det är Olia Rennil som är med i den attacken. Fram på innern här såg jag inte riktigt vem det var. Galopperar Bara Fille igen och då är det 3 Ulfsås Rune som har täten. Vargkongen kommer mitt i banan. Längre ut 6 D-Max. 3 Ulfsås Rune, 2 Vargkongen. 2 Vargkongen är väl den som går allra bäst. Olia Rennil kommer också tillbaka med en bra spurt. Men segern till 2 Vargkongen, Atle Solhus.